Minecraft, men jag behöver dricka. Så det här är sämst barn för att jag behöver typ vatten, en öken, visst ett hav. Men jag tror inte jag kan dricka saltvattnet liksom. Jag tror inte riktigt det går ihop. Och sen läggs ner vid min hotbar, jag har så här vattengrejer nu. Så jag måste på något sätt få tag i vatten, dricka det och sen inte dö. Låter simpelt, men jag börjar redan bli törstig. Så tänker jag, min första tanke är vattenflaskor, såhär bottle of glasflaskor. Så fyller vi dem med vatten. Vi börjar smälta det här. Enligt Minecraft-logik så borde det bara vara en glasflaska, ha in lite vatten och dricka upp det liksom. Det är konstigt att jag inte kan dricka saltvatten. Jag menar, i värsta scenario kan man kan man ens dricka saltvatten för att liksom inte bitter, eller aj, nu behöver jag luft. Okej, vi gör lite flaskor. Fyller det med här och då får vi grönt vatten. Törst. Vadå törst? Är det för det är saltvatten jag plockar upp så måste typ så här ta bort saltet av det. För nu blir jag ännu mer törstig och det. Jag antar att den här handboken som bara ligger på marken kan hjälpa oss för att förstå hur vi inte blir törstiga. Så vi kan göra en campfire cauldron. Och då kan vi typ lägga vatten i den och purify det så det blir typ vatten som är drinkbart. Eller ska vi göra en bambupump? En vingad bambu, så den här kan vi inte göra. Så vi får väl göra en campfire cauldron. Eller en campfire cauldron. Och den gör vi med lite stick, lite shade och en copper cauldron. En copper cauldron är bara koppar. Okej, right. I koppar. Här måste det finnas lite koppar. Right. Right. Nej, men titta. Då fixar vi det där på direkten. Sen kan vi också passa på att göra en campfire medan den håller på och kokar upp all vår koppar. Och om inte jag minns fel så är det typ tre logs och lite pinnar och en kol. Så lite pinnar. Och där har vi en campfire. Sen skulle du nog vilja ha typ lite järn. Liksom lite orelaterat till vår överlevnadssituation. Alltså jag får aldrig flint. Jag vet inte vad det är med mig, men jag får aldrig flint. 40 flint. Det är inte så rare. Ska vi göra en copper cauldron? Och hur gjorde man själva den här andra saken? Shane, jag måste hitta järn. Det är en shipwreck och en bi här framme. Samt en cherry groove. Men jag kan inte simma. Kommer jag hinna? Oh my god, oh my god, oh my god. Jag kan inte gå ut så. Jag kan inte, jag har ingen mat, jag kan inte simma. Okej, jag måste bara sticka till byn. Jag fick 12 järn. Vi kan göra chains och whatever. Oh my god. Måste ha mat i byn och typ vatten som inte är saltvatten. Vi behöver göra en chain. Och där har vi campfire cauldron. Okej, okej, okej. Men vi ser att vi gör vår lilla campfire här då. Oh, I fancy smacky. Kan du lägga i vatten här i? Oh. Ja, okej, okay, men då vänta, då chillar vi lite. Kan jag få mat? Någon mat. Nom, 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 nom. Vill det här sen bra vatten? Purified water bottle. Oh my god. Är det här sånt då vi kan dricka? Nice. Jag kan dricka vatten. Jag tror att jag hade varit så glad att bara dricka en flaska vatten. Det här är en bra dag för samhället. Så jag ska bara passa på att sno i era sängar. Helt orelaterad anledning. Kan jag lägga in en hel hink i den här? Åh, oh, nice. Så vi har lite mat nu. Men en sak som står i boken här också. Är att det finns items som är en weather flask. Den här kan hålla alltså flera vattenflaskor in i en liksom, grej. Så grejen är, vi måste hitta kor. Kor, kor, kor. Exakt som de här. Ja, men allt är den här byn. Det är till och med två kor i en ko. Köp en ko, få två på köpet. Jag undrar om man har sådana deals i kor i industrin liksom. Hej, köp en ko. Få en på köpet under den här veckan liksom. Så här Black Friday deals för kor. Just nu, 70% rabatt på Gunilla kon. Vad var det? Så där exakt, jag vet hur man gör. Och vi kan göra en som är ännu bättre in, så kan hålla i tre styckna. Men om vi har en iron sån här, så kan vi hålla i en del vatten. Det var typ hela vår vattenbar igen. Men det känns inte som det är nog. Om jag vill ut i ned där det inte finns vatten, så måste jag ha med mig ganska bra med vatten för att bara känna mig förberedd. Så vi kan väl göra en till sån här. Så det är väl någonting. Så vi kunde hålla i hur mycket vatten blir det? Det blir typ 12 vattenikoner och 6 stycken vattenflaskor på två slott.
Det var lite svårare än vad jag hade tänkt mig med bara för att dricka lite vatten. Men med 6 stycken vattenflaskor och verktygen och kunskapen om vatten så ska jag försöka komma in i Nether och överleva. Alltså, min gissning i Nether kommer vara att du kommer bli törstigare snabbare. Jag fick sista sekund lite mer läder så vi kommer göra lite mer vatten. Och jag hittade precis den här lavapoolen så att det är ett perfekt tillfälle. Vi kan bara fixa lite mer precis innan vi sticker in. Så där, nu är vi fyllda med vår törst och vi har... vad blir det? Vi har 8 stycken vattenflaskor. Vi är kanske redo. Kom igen, vi får göra det här snabbt. Fortress, nice. Ge mig bara en bärsten nu. Jag hade gärna velat gå till en bärsten före. Men I guess att vi får sticka bort till fortresset först. Perfekt spawner. Into fire. Och jag ser en bärsten där. Och en skelett. Men en bärsten där. Oh my god. Då var det bra vi gick till fortsätt första istället för att leta efter en bärsten. Första vattensippet i Nether. Aha, det spanar många blazer. Vilket är bara bra men farligt. 9, perfekt. Då ska vi stiga härifrån. Det här var ingen bra idé. Mot bärstenen. De är ju precis bredvid varandra ju. Oh, det är en ghast i det här stället. Vad är den här? Jag gillar inte att smyga runt i det här stället. Men vad är den där? Jag har både piglin och brutes och magma creams och ghast. Vad är det här? Okej, jag har gjort det till mitten. Oh, blast protection armor. Den är jag egentligen bryr mig om typ i den här. Att det är så många magma cubes och allting här. Men det var typ det. Där var sitt. Jag kan väl ha den där crying obsidian ändå. Oh, min järn. Och lite obsidian. Jag har så fullt inventory. Okej, jag har en idé. Vi hugger sönder en vägg här. Sen gör vi ett hål där. Så. Och sen lockar vi hit alla. Yeah. Yes. Så bara stänger vi av där så inte folk kan råka komma in hit och döda mig. Var kom du ifrån? Vad är du här? Jag har för mycket grejer. 40 raw beef behöver jag inte. Aj. Oh yes, ender pearls. 13 ender pearls. Oh my god. En till obsidian. Det är det enda jag frågar efter nu. Ja, vi fick en. Yes. Det gick ju jättenice. Allt under mark. Allt i en grotta. Jag får aldrig spana på ytan. Nice, det var bara en undermark vattengrotta. Det är ett pillagertorn. Då är det bara och det är mangrove där också. Vad fin. Ja, vi ska dit. Jag måste gå igenom det här. Såklart så försvinner alla mina pärlor. Alltså nu är ni på 11 stycken tror jag. Så att jag måste minst ha en ender pearl i strongholdet. Fortfarande fram. En till mangrove. Och så är det en djungel. Jag får de värsta biomerna att gå i. Och så är det en till mangrove här efter. Jag hoppas inte jag ska behöva gå dit. Jaha, okej. Okay. Nej men trevligt, tack. Åh. Okej, okay. Efter 3 stycken grejer. Sådana, ja. Jag tror jag har allting. Jag har sängar, jag har allt typ. Ja. Där var lava. Don't dig straight down, as we say. Det där var ett block ifrån. Nice, mitt i en lush cave. Ja, men titta. Och så klarar vi av spelet. Alltså, det är inte svårare än så. Där, alla torn nere. Kom igen. Nice. Det var snabbt, enkelt, simpelt.